Tjena, Jakob på YouTube. Nu ska vi göra några roliga pranks här ute. Det betyder alltså att vi ska skrämma upp folk. Nej, det ska vi inte. Vi ska göra lite roliga pranks. Jag ska alltså kanske gå runt och se vad folk gör lite grann. Jag kanske ska säga någonting. Och Kevin ska vara lite dold. Han ska vara lite dolda kameran här. Ni kommer inte se så mycket på honom. Men ni kommer höra han prata lite grann om sina tankar. Om vad jag gör. Det kommer bli väldigt intressant och kul. Tror jag. För att jag kommer göra det bra. Men först måste det komma lite folk. Och just nu är vi ganska solo. Faktiskt. Vi är kanske inte på det bästa stället heller. Så ja, ni får gärna säga till om ni tycker att det är bra eller dåligt. Så vi tänkte faktiskt börja nu. Nej, här sitter jag i solen. Skönt det där. Jag steker lite. Det är kallt också. Fan. Seger också. Var uppe sent igår. Fan. Var lite fest. Slapp dag igår. Man är seg. Så är det väl bra. Man är seg. Vad står det borta? Men var ska ställa? En gammal tapp. Var det? Ja. Ställ det här. Nu ska jag gå och ställa mig som Stina. Jag vet inte varför. Stina är för att vi ska göra någon prank. Jag kan hitta honom. Ja. Ska du kasta ett äpple också? Va? Ja, vänta då. Ser den där tjejen där? Alltså jag ska kasta upp ett äpple hela tom. Och gömma oss så fort så inte hon märker någonting. Så ja. Titta gärna där. Titta där. Kolla, där kommer äpplet. Fuck, nu måste vi ruscha. Rusch lite. Fuck alltså. Det kändes det. Ja, bra. Det var effektivt. Vi fick om det alltså. Det var grymt alltså. Det var en bra grej. Fan vad kallt det är då alltså. Ruggigt. Men jävla solen lyser. Den lyser på bra alltså. Ja. Att han blev nöjd alltså. Hur? Han blev nöjd. Du blev nöjd då? Självklart. Det är bra. Vi går ner. Ja, vi går. Vi ska gå lite. Vi ska gå lite. Vi har lite så här power walking. Det är bra att göra det. Det är alltid bra att vara ute. Vi går lite som vi vill. Vi är... Sån dag idag. Att man vill ta det lugnt, men samtidigt så vill man gå. Som jag gör här. Jag går på mina steg, där har vi Jakob, han går där uppe. Han har det kul. Oj, nu har han hittat någon här. Han, vi måste ruscha. De där. Titta där. Vi ser folken där uppe. Vi ser det. Där. Vi ser folken där. Ja, spring dit då. Spring då Jakob. Jag håller koll här. Kör. Fortsätt. Spräng nu. Kom igen. Shit, jag såg det. Tack. Vi får vänta lite. Det blir kallt. Det är en massa bilar nu här. Det är kaos. Här har vi dem. Det
där, titta där borta. Ni ser där borta, det är någon folk. Hej, knackar han. Han har det roligt. Han skrämde nästan livet av. Fan alltså. Titta. Här har vi honom. Kul att han hittade folk. Det är hans motto. Så han hittade folk. Ja, det var kul. Där har vi honom. Nere borta. Där har vi honom. Så, ja, han snackar med folk. Han har det roligt. Jag står här. Du här och kylar. Ser lite bilar. Och så har vi där borta. Nu säger han hej då. Hur gick det, Jakob? Ja, han lyckades. Titta här, han är... Stäng! Vadå? Sådär. Det var jätte... Det fick ingen ljud. Jo, jag visste ljud. Får du? Ja. Jag snackade med honom. Ja, vad bra. Tre frågor som ställde jag. Ja. Favoritresa mål. Och vad de skulle göra. De sa Spanien och Brasilien. Okej. Okay.